De har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V64:ans andra avdelning. Stormarkförlust hade varit för 10 Juno F. Till ledningen nummer 6 Grace from Above. Längre ut galopperar nummer 7 Rebecca Dasol och galopp 5 Filene Vabene. Galopp 1 Rucola innan bilen släppte. Då är galopp också för nummer 8 Isa Sonna. Ur den första svängen nummer 6 Grace from Above leder följd i rygg av 3 Öna Sida. Framåt först i andra spår 2 Glamour Håleryd. Andra utvändigt 9 Laio Sella. Tredje utvändigt 12 Rondindamor. Tredje invändigt 4 Undimed. Halvvarvet efter 14,7. Som fjärde på innerspår följer nummer 11 Sonja Stream. Kort lucka sedan till nummer 8 Isa Sonna och nummer 7 Rebecca Dasolo som hade markförluster i inledningen. 1400 meter kvar till mål med nummer 6 Grace from Above i ledningen. 2 Glamour Håleryd finns på utsidan. I rygg på ledaren 3 Öna Sida, andra utvändigt 9 Laio Sella. Som tredje till andra spår följer nummer 12 Rondindamor, där bakom 8 Isa Sonna. Strax upp för 1000 meters passeringen 6 Grace from Above varvar på kilometertiden 19,1. Längre ner på innerspår har vi tredje invändigt för 4 Undimed, fjärde invändigt 11 Sonja Stream, sist på innerspår 7 Rebecca Dasolo. 900 meter kvar till mål i V64:ans andra avdelning med nummer 6 Grace from Above i ledningen har nummer 2 Glamour Håleryd på utsidan, där bakom på innerspår 3 Öna Sonja, i andra spår 9 Laio Sella. Tredje invändigt 4 Undimed, tredje utvändigt nummer 12 Rondindamor. De är ute på den sista bort strax passering 1500 meter som går på kilometertiden 18,0. Nummer 6 Grace from Above leder med 2 Glamour Håleryd på utsidan. I rygg på ledaren 3 Öna Sida, andra utvändigt 9 Laio Sella, tredje utvändigt nummer 12 Rondindamor som nu provar via tredje spår. 400 meter kvar för ledande 6 Grace from Above som utvändigt har 3 Glamour Håleryd. Då kommer 9 Laio Sella i tredje spår, i fjärde spår 12 Rondindamor. Då ringer klockan för nummer 2 Glamour Håleryd som har tagit över. Här kommer via fjärde spår nummer 12 Rondindamor och just nu har hon bästa farten. Drygt 100 meter kvar, grepp för 12 Rondindamor. Anders Svanstedt kan finåka den sista biten bakom nummer 12 Rondindamor. Diskvalificerad nummer 3 Önas Ida. We'll be right back.
Resultat är lopp 4, V64-2, fyraåringslopp för Ston. Här segrade nummer 12, Rondin Damour och Anders Svanstedt. Tvåa blev 6, Grace from Above, Johnny Takter, och trea blev nummer 9, Laios Sella, Björn Goop. Ordningsföljd 12, 6, 9. Segrande Rondin Damour är uppfödd av Momi SRL Italien, ägd av Stall Kennys andelshästar 31. Tränad av Raoul Engblom från Axvalla, körd av Anders Svanstedt. Vi hälsar hela kretsen kring Rondin Damour. Välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Grattis! Tack! Sist gången de här gubbarna var i cirkeln så var det någon som stod och sjöng. Vilken, om du skulle få välja en låt de skulle framföra, vilken skulle du ta då? Oui. Céline Dion kanske, någon låt där. Lite skitigt? Ja, det är lite skitigt. Det regnar ju. Men du trivs bra ändå? Ja. Blir du lite sådär... Ja, när Stall Svanstedt i USA lägger ut någon solig bild från Florida, att fan, man skulle varit där. Ja, men faktum är att det här året, 2014, har vi haft bra väder. Vi ska inte klaga. Att det regnar någon gång ibland får man ju ta, det är bra för naturen. Men vi har ju haft otroligt bra väder hela det här året, så att jag är jättenöjd. Hur har året börjat som kusk för dig, tycker du? Ja, så där. Min kuskstatistik följer med stallet lite och det är inte riktigt form på hästarna än. Tanken är väl att vi ska åka ut och glida runt på sommartravet, och det är då hästarna ska vara i form då, så vi får se om vi lyckas med det. Vad sa Raoul innan om Rondin Damour? Vad sa du? Vad sa Raoul innan om Rondin Damour? Han sa att hon var i bra ordning. Jag har kört hästen förut. Då var det i slutet av fjolårssäsongen och då mötte vi åkte på stryk mot Maverick Man. Och jag kan säga att det är en annan häst jag körde idag, åt det positiva sättet. På vilket sätt? Ja, hon var helt fantastisk. Hon sprang spikrakt och hon var jättefin att köra. Och när jag vred på så kände jag att jag hade ton i händerna, men hon var fullt reglerbar in på upploppet, så hojtade jag till en gång bara, sen så såg ni själva. Så Raoul har lyckats bättre än vad Åke gjorde med den här? Ja, men hästen utvecklas ju också, men han har gjort ett jäkligt bra jobb i alla fall. Grattis! Tack! Och en ägare som heter Du Sjöng, så vi tar dig. Gratulerar! Ja, Bengt Svensson. Grattis Bengt! Tack! Det var ju bra detta. Nu ser vi fram emot 15 maj. Vad är det då? Då är det lite kval på OB. Och där blir det positivt. Skrek ni er hesa gubbgänget, eller gubbarna, herrarna, ja, när ni sjöng och vrålade på er häst? Ja, vi hade tyvärr ingen låt idag, men det kommer nästa gång. Den 15. Stort grattis och lycka till den 15. Tackar. Och den 15 maj då är det alltså kval till Drottning Silvias pokal. Ett jättefint lopp där Rondin Damour siktar på att vara med. Hon tränas av Raoul Engblom och det är Stall Kennys andelshästar 31 som äger hästen. Segerifiering lopp 4, V64-2, fyraåringslopp för Ston. Här kommer nummer 12, Rondin Damour, tränad av Raoul Engblom, körd av Anders Svanstedt.